Lagbygget för J20 är i full gång. Vi har lite nya spelare att presentera. Om vi mm. går igenom truppen från topp till to botten mm. vi börjar med målvakterna. Mm. Har vi ju Adam Möller först ut där. Vad är det för spelare? Eh, Adam kom in i slutet av förra säsongen. Har varit en vända i, eh, på andra sidan pölen. Eh, tog väl inte riktigt fäste i juniorligorna där borta eller trivdes inte riktigt. och Kommer tider från Linköpings organisation. Stor. Eh, talangfull målvakt som hade lite strul med skador när han kom hit, men eh, han besitter en jäkla hög potential, så vi tror mycket på Adam. Och det här andra namnet här nu, det får man vakta sig för. Diego Semenion, S Simeone. S Simeone. Ja, Simeone. Precis, ja. Ja men det är lite mer atletisk målvakt, kommer från Schweiz eh, som Patrik gillar skarpt. Då. Eh, om man tar Adam kontra eh, Diego så är som sagt Diego lite mer atletisk, snabba rörelser medan Adam är lite längre, lite större och lite mer, ja ska man säga, gedigen i målet. Jag får inte uttala mig för mycket på målvaktssidan, det är inte mitt expertområde. Kommer Sjöström att dra göra? i Exakt. Men i stort sett då, en ny målvaktsuppsättning. Mm. Var det liksom en vilja från er att behöva uppgradera den positionen? Eller fanns det ingen möjlighet att ha kvar dem ni hade? Mm. Nej men både och. Vi kände någonstans när vi tittar över den underliggande statistiken så ser man att vi släpper alldeles för mycket mål kontra till vilka chanser vi har släppt till då helt enkelt. Så att där kände vi att vi behövde en uppgradering och det är vi övertygade om att både Adam och Diego är. Så att det känns jättespännande på målvaktssidan. Backsidan då? Kasper Dahlqvist mm. först ut och ett nyförvärv. Mm. Stor, rörlig back från Malmö som vi har tittat på egentligen hela förra säsongen och som vi har varit väldigt måna om att få hit. Det är en mogen, driven kille som vi tror definitivt kommer spela en betydande roll för oss. Sen har du ju Nikodemus kvar sen förra säsongen. Mm. Har ju även ett A-lagskontrakt, så mm. där får ni väl se hur pass mycket speltid det blir på mm. vilket ställe. Ja men precis. Nyckeln där är ju balansen och hitta en balans i träningen och matchspelandet. Och han behöver ju istid. Och han behöver också få en bra fysverksamhet. Så att där blir ju min roll viktig då i kommunikation med J20-tränarna och eh, mina kollegor på A-laget då. Att vi får en bra resa för Niko. Gustav Bryvall, Max Jona, Samuel Grans och Viktor Penneborn då? Mm. Egna 06 som har gått hela vägen upp. Varav framförallt Bryvall och Penneborn var med en hel del i J20 redan förra året. Då, så att de tar ju det naturliga steget upp till 20 Ludvig Sandell, nyförvärv där. Mm. Kommer från Linköping, också en stor back. Så att vi har fått in ganska mycket size på backsidan där. Bra första pass, lite mer defensivt präglad. Hur lätt är det att få till just size då? För de här spelarna är ju i en utvecklingsfas, de växer och så vidare. Det är det svårt att få tag på just stora backar? Det är väl egentligen liksom efterfrågan och utbudet om man säger så. Och utbudet i det här fallet har vi haft ganska bra alternativ på just storleken och det är någonting som vi har velat få in för vi har ett ganska små, eh, ganska litet lag av de befintliga spelarna så att eh, de här två killarna är välbehövliga när det kommer till att sätta stopp i spelet, plocka klubbor framför mål. Sen finns det stora spelare som spelar litet och så finns det små spelare som spelar stort men det här är, tycker jag, två spelare som är stora och spelar stort också så att eh, vi tror att de kommer tillföra i truppen. Och icke att förglömma, Linus Anderberg är också sista backen nu Precis, ute. det är också en av de 06 som har varit med och tagit steget upp. Då. Han var också med en hel del i J20 i fjol och gjorde det jättebra. Om vi kollar på befintliga forwards då, mm. som, som följer med inom organisationen. Melker Karlsson, Kalle Pettersson, Oliver Marcelius, eh, Viktor Pansare, Jakob Söderberg Nelson, Hugo Lindell. Har oh, jag glömt någon nu? Ja, Willy Ekman då är också kvar. Mm. Den truppen eller, av spelare då, mm. är det liksom det ni vill bygga kring kärntruppen? Säga. Ja, men vi har en bra kärntrupp när det kommer till 06-kullen då som kommer upp. Willy Ekman är ju 05, alltså är, han är en av de få siståringarna som är kvar då. Men just den kärntruppen med 06 erna de har ett jäkla driv och bra karaktär och de tävlar verkligen. så att, eh, Den är väldigt gedigen den stommen och den tror vi mycket på. Nyförvärv där då. Elis Riks först ut. Mm, en veckokille um, som var tidigt uppe i 20 veckor, Växjö och gjort en fin resa där. Kommer lite på kant på grund av skador i fjol och känner att han vill ha ett miljöombyte. Och det är också en stor men väldigt skicklig uh, forward. Filip Karlsson. Mm. Också från Småland från början, äh, Alvesta och varit i Växjös organisation, men nu senast i Rögle då. Också ganska stor. Det låter som att jag bara tagit in stora spelare, <laughs> men han har ganska bra size, men bra fart, Speedy. gjort lite juniorlandskamper också. Sen ytterligare ett exotiskt namn, Noah Wolf. Mm, precis, ja, men, äh, han kommer från Leksands organisation, han är inte så stor. Lite mindre, Speedy kille, jobbar hårt, har en näsa för mål, så att äh, riktigt bra tränad också. Svante Johansson. Ja, en kille som är från Almtuna från grunden, som har varit i Örebro i två år och senast nu var tillbaka i Almtuna och gjorde bland annat tre allsvenska matcher där. Riktigt stark på puck, ganska osvensk i sin spelstil, stark på puck, tar raka vägen mot mål, jobbig att möta. Hur uttalar vi det här namnet då? Nikolas Vritiel? Nikolas Vertiel, Vertiel, ja precis. En slovakisk center, eh, mer defensivt präglad, ligger rätt i banan, läser av spelet, stark i tekningscirkeln. Har varit i Sverige i tre år och senast i, i Lidingö. Och vi gillade verkligen det vi såg i U18-VM då när han spelade för Slovakien där. Så det var väl där vi fastnade. Och sista nyförvärvet då på forwardsidan, Hugo Ingemarsson. Mm, precis, en kille som är från Lidköping men som har varit i Karlskrona nu i två år. Eh, Stefan känner honom väl, Stefan har coachat honom. Sjukt driven, sjukt seriös, rajtare och näsa för mål och det tackar man ju inte nej till. Men skulle du säga att ni har gjort en bedömning av vad som fallerade lite grann mm. förra säsongen, för jag antar att ingen är speciellt nöjd med hur mm. resultatet blev. Men hur pass mycket kan man också göra på den här nivån? Man har ju ett ett arv från i18, mm. man kan ju inte plocka in helt nytt lag antar jag. Nej men någonstans, våran grund är ju att vår verksamhet ska göra att spelarna växer, och då vill vi ha det här naturliga flödet, att vi flyttar upp spelare, och det gör vi här nu då med 06 kullen som kommer upp åldersmässigt. Sen blir det de här åringarna som jag nämnde tidigare, att de går ju ur skolan, och där kan man göra ett val att vissa vill spela i seniorhockey, och vissa vill röra sig vidare, och för kontrakten och avtalen går ut, och där har vi valt att göra en, en stor förändring, där vi kände att vi vill få ett lite annat karaktär, härstrag på den kullen. Eh, men också då att vi ville spetsa till laget och det jag känner så här direkt som vi var att vi ville göra en ganska stor förändring på målvaktssidan att här kände jag att vi ville snäppa upp det lite och där tror vi att Adam och Diego kommer vara en nyckelfaktor för oss. Där kommer ju alltid finnas en fråga det här med att satsa lokalt kontra att plocka mm. ut eller plocka in folk externt då. Hur, mm. hur, hur går man den balansgången på bästa sätt? Alltså, det är också lite utbud skulle man säga också. Och, eh, jag tycker att vi har en hyfsat lokal förankring på intaget på HG då och har varit även åren tidigare. Eh, så enkelt förklarat finns det en spelare i lokal förankring som är lika bra som någon vi kan ta från något annat del av världen eller i Sverige, då, så väljer vi alltid den lokala i första hand. Men eh, sen är det ju lite utbudet vad som finns då. Eh, så. Jag får intaget till, till J18 och gymnasiet är det också klart Finns det några spännande namn där som du skulle kunna lyfta här? Något som du känner att det här är verkligen en kille att hålla koll på? Eller är det för tidigt att säga det här? Ja, men man vill väl vara lite försiktig för att det är nu de kommer in i en avgörande resa då här att du har varit en jätteduktig ungdomsspelare, men när du kommer in i en elitmiljö där alla vill lika mycket, där alla tävlar lika hårt och liksom där vi tränar väldigt mycket, det är oftast då det avgörs och det är inte för sent där heller utan vissa kan göra en senare resa. Men om jag ska tala för det intaget som vi har gjort så, så är det väldigt gediget. Det är väldigt drivna killar, seriösa som verkligen brinner för sin hockey och det vet man att det är en avgörande faktor i slutändan om du ska lyckas. Så jag är eh, jättenöjd med de 08 som kommer vara en del av vårt lag nästa år. Men för de som inte har kollat på upplägget, det är så att de som plockas in på hockeygymnasiet J18, de hamnar alltså automatiskt i g 18 laget här. Är det liksom det flödet som sker eller finns det några som går på HG men inte spelar i Vik? Eller hur funkar det? Nej, men naturligt är ju att vi har ju våran samarbetsskola i Videnska som vi jobbar ihop med och vårt nio där då. Så att det kopplas ju samman med ViK då, samarbetsföreningen som vi är då. Så att det sker ganska naturligt då. Det här upplägget då, för det finns ju en röd tråd genom hela föreningen mm. från pojkar 16 och uppåt, till mm. J18 och J20 och mm. sån här laget. Hur pass bra är det kontra begränsande blir mm. det när man ska rekrytera spelare? För jag antar att den här hockeyn som ska spelas mm. lämpar väl sig kanske för en viss typ av spelare. Ja, men så, så kan det vara och det jag tycker känns som en helt annan trygghet än nu när man har vattnat ett år. Vid, äh, året. Vi har en ganska stor kontinuitet på ledarsidan. Det är ju egentligen samma ledarstab som avslutade a och avslutade J20, är samma. Sen har vi några yngre nya killar i U16, äh, förutom Sebbe Johansson som kommer fortsätta då som headcoach. Ähm, så svaret på din fråga skulle jag säga att det känns mer genomarbetat nu. Att, ja, men jag och Karl-Örjan primärt sitter ju och, och jobbar med vår Playbook och skruvar på de Bitarna. Sen blir det ju primärt min roll som utvecklingsansvarig att sprida det ner mot ledarna neråt och vi sagt faktiskt senast igår lite med ledarna eh, och pratade om verksamheten. Vi ska sitta med A-lagstränarna här nu också och bena ut allting och vad man ska prioritera också. För att U16 kan ju inte göra allt exakt samma som A-laget utan jag skulle förklara det enkelt som en procentsats att A-laget följer 100% Playbook, J20 kanske följer 75% i 18 50 och sen kanske U16 kan implementera 25 till 50 då. Men är man så pass långt fram i tankarna när man rekryterar till g 18 att okej okay, den här killen han är bara 1,60 lång, han kommer mm. inte kunna vara en hockeyallsvensk spelare om 4-5 år. Liksom, är man så pass långt fram eller låter man dem ha en utvecklingskurva och så ser man vart det bär, eller hur tänker man där? Mm, nej, men jag skulle nog säga att man ser potentialen i första hand. Vi utgår egentligen från kriterier att någonstans är det en hockeykvalitet som gör att vi får upp ögonen och det kan ju vara eh, att någon har ett fantastiskt speluppfattning men som är 1.60 eller 1.50 långt till och med. Man ser att okej, okay, här finns en resa att göra för den här killen då och då behöver man koppla in det. Okej, okay, hur drivna är de? Vad finns det för karaktär? Så där försöker vi skaffa mycket information och sitta i samtal med dem så att det är ju komplext, det är extremt svårt att rekrytera och det är ju en liten farlig väg som svensk hockey är på väg mot här nu, att det bara blir yngre och yngre i rekryteringen. Och man vet ju, och forskningen stärker ju det, att du kan inte veta det. Alltså i den åldern. Så att jag skulle säga att det är svårt, men man försöker se att ja men den här killen han är liten, men han har vissa delar som vi ser att vi kan verkligen förädla och slipa på. Och så får, i vår verksamhet så tror vi att han kan växa då. För det blir inte så att Niklas står längst fram och säger, jag vill bara ha två meters kylskåp som mm. ska slå sarg ut, de andra kan ni skicka någon annanstans. Det låter ju som det här, nu är det <laughs> bara stora spelare. Nej då, han, det skulle jag absolut inte säga att han säger, utan någonstans så är det ju ett samarbete mellan J18-tränarna och mig, Patrik och eller Stefan då, som sitter och har dialogen vilka vi, vi tror kan bli den bästa spelaren i slutändan. Inte kanske här och nu då. Den här eviga frågan med att talangerna lämnar tidigt, är det någonting som man bara ska acceptera och försöka jobba runt det eller mm. går det att förebygga på något sätt? Känns det som att den, man kommer aldrig komma från den frågan. Eller? Du tänker att de är lite stressade liksom i väg? Ja men så. säg att det finns ju spelare som mm. lämnar nästan innan de har kommit in på g mm. 18 nivå mm. Att det är redan där att man, nej äh, men nu vill jag testa vingarna någon annanstans. Mm. Ja men det där är ju ett, alltså, ett hett topic liksom i Hockey Sverige Och vi hade nio-konferens för bara någon vecka sedan här då. Och alla vet att vissa fuskar på de här uh, utsatta datumen uh, som finns. Och jag tycker det är bra att debatten har kommit upp i media för att det är en farlig utveckling att det blir att vi rekryterar yngre och yngre och yngre. Och vi har ganska tydliga ramar vilka datum vi får efterfölja Men alla vet också att alla inte följer dem då. Så att, um, Men det är väl också svårt att skapa någon form av regelverk. För du kan ju heller inte tvinga en spelare att vara kvar i en förening mm. tills han har liksom fyllt 18-20 år eller vad Nej. det nu kan vara, om man ska sätta gränsen någonstans. Så att det blir ett komplext problem man tar att lösa. Gud ja, du har ju klubbar som driver på den här processen då för att man vet också att rekryteringen är väldigt viktig eh, och väldigt avgörande. Eh, men sen så har du också spelare som säger att det funkar inte på ett ställe, då är man sugen att gå till något annat ställe och så har du föräldrar och så har du agenter. Så att jag skulle nog säga att jag kan inte säga att det är en, en bov i dramat utan alla bidrar till den här utvecklingen. Men hur pass mycket skulle det påverka om det var större pengar inblandade i övergångssummor? Det var kanske varit dyrare att plocka mm. spelare tidigt och de här andra klubbarna som producerar mycket unga spelare skulle kunna tjäna någonting på det. Skulle det kunna vara en lösning på problemet? Det skulle nog samtidigt bidra till att det blev ännu större huggsexa, att man betalar mer för... Fotbollen har ju mer den, att det blir transfersummer och så. att Det skulle nog investeras mer i ungdom och juniorverksamheter för att det finns en större profit att få. Och det skulle nog bidra till hets, men det kan också kanske göra att du blir mer kontraktsbunden. Om det. det är jag en stor tänk, fråga. För jag tänker mig att det, det som man avundas just mm. fotbollens, det är väl att Surahammar producerar en spelare, får betalt av Västerås, som får betalt mm. av Färjestad mm. som får betalt av Columbus. Mm. Att det blir ett flöde där. Som det är nu så känns det som att man nästan klipper fem, sex mellanhänder och det går direkt till NHL. Ja, ja, men det finns ju den här utbildningspengen och utan att gå och grotta ner sig för djupt på det så finns det ju att man kan få en viss, jag tror det är tre eller fyra år det följer då. Um, så att jag kan säga att fotbollen, där finns det ju ett mer rättvist system om man lägger det på det sättet. Sen tror jag att de har andra problem med agenturer och <laughs> marknader och sådär så att det är en väldigt komplex fråga här. Men när avslutar du ditt engagemang i J20-lagbygget mm. och fokuserar mer på laget då? För vi pratade om det förut, att det blir lite mm. cykelverksamhet för dig. Mm. Eh, nej, men de, de flyter lite hela tiden ska jag säga. Nu har det varit ganska mycket junior och det vi har gjort är att vi har gjort ett jättestort utvärderingsarbete på juniorsidan jag och Stefan har suttit med alla alla juniorspelare från 07 till 04, de som ingick i juniorsidan i fjol då, och liksom gjort exitsamtal och någonstans tittat lite på vad som inte har funkat, vad som har funkat bra. Eh, och det har tagit ganska mycket tid. Eh, och sen har även Jocke och Jarno suttit med i 18 spelarna och vi har haft en anonym utvärdering också för att verkligen liksom få fram informationen. Då, vad har varit bra och vad behöver vi knåpa på? Så vi satt som sagt senast igår faktiskt och gick igenom detta. Eh, så det har varit gediget och det har varit mycket. För min del så har ju A-lagsverksamheten hela tiden flytit med i det här då så att jag, Karl och Örjan och Niklas och även Max då har ju suttit och slått våra kl kloka huvuden ihop i form av spelmässigt, våran verksamhet, och behöver vi skruva på, eh, hur gör vi våra individer bättre i verksamheten och men det, det, det har varit mycket jobb men samtidigt jäkligt kul, det finns otroligt mycket potential i elitsidan och väldigt mycket engagerade människor så att för min del handlar det nog mer om att hitta en tydlig struktur i att när jag ska göra vad, när är det juniorsidan och när är det A-lagssidan för att inte bli för spretig eller att ingenting blir tillräckligt bra utan att man kan göra varje grej. Har ni, har ni skrivit en latund där nere om hur man hanterar ett skadehelvete? Då? Mm, nej, den har vi inte knäckt än. <laughs> nu får lägga det på William, fystränaren. Nej då, det är inte hans fel. Absolut inte. Um... För det var väl en av de stora knutarna förra säsongen på alla nivåer? Ja, men det blev någonstans att det startade i A-laget och dess blev att det drabbade J20 primärt då liksom. Att vi slet ut spelarna, som då kom sjukdomar, skador även där då. Och det blir att man plockar folk från J18 och så plockar man från U16 så urvattnar man hela, hela systemet egentligen då. Så att eh, jag hoppas att vi ska eh, vara lite mer friska och hela kommande säsong.